En får man älska uppklädd. Vi är iväg på företagsevent. Och så åker man fin pärlan. Ja. Det är underbart. Med en båt på flaket. Ja. Det representerar oss jävligt mycket. Eller? Ganska mycket. God morgon och välkommen tillbaka. Vi som Fredrik, alltså ni kanske hörde Fredrik. Vi är på väg till en företagsfrukost. För mitt företag har blivit nominerad till årets företag i Härnösand. Så att det är jag... Ska berätta om idag eller? Ja, jag tror de ska typ så här annonsa nomineringarna. Så jag är en av de nominerade. Och sen två andra företag. Jag har ingen aning om vad det är för företag. Jag frågade henne när jag var och intervjuades i veckan. Och då... Det var hemligt. Det var hemligt. Så det ska bli superspännande. Så vi ska åka dit, äta frukost, se vad näringslivet i Härnösand håller på att ge. För det är ju det här, varför de gör sånt här och liksom, de är ju väldigt, alltså jag tycker ju liksom Härnösand är liksom väldigt duktiga på det ändå. Men det känns som att vi måste bli bättre. Vi är en liten stad, men vi har så mycket potential här. Världens bästa stad. Duggast. Ja. Och ja, det ska bli bara jättespännande att se vad denna morgon kan erbjuda. Farmor är ju kvar med barnen och skjutsar dem på förskolan. Det är det jag vill ha. Är det sån här du vill ha? Ja. Ja, tänk på. Herre, vad tyckte du om den här företagsfrukosten? Det är jättekul det här ju. Det är så roligt och de hade gjort sån himla härlig frukost. Det var som att äta på hotell. Och det var verkligen hotellfrulle. Ja, hotellfrulle. Inga ägg och bacon dock. Nej, men jättegott. Och, ja, men jag är nominerad och det var massor av andra företag som är nominerade också. Så det är ja, men jätteroligt. Och sen en gala om typ en månad. Eller något sånt. Men nu... Åka hem, svida om till snickarkläder. Ut med pressändningen. Och köra. Och köra. Och köra. Ja. Jag har gjort illa mig så mycket på tummen. Jag har fått typ någon slags infektion där till och med. Så att jag satt ett jättefint plåster. Och på med en handske. Som ni har sett nu i de senaste vloggarna så är det ju verkligen full on höstmode ute. Och därför vill jag liksom minnas tillbaka till den här fantastiska sommaren som vi faktiskt har haft. Och vilka minnen vi har skapat, hur härligt det har varit ute på med båten, varit i Spanien. Och alla de här minnena känner jag att jag vill liksom plocka upp snabbt här hemma. Och därför är det ett perfekt tillfälle att göra fotoböcker tillsammans med Once Upon. Once Upon är ett fantastiskt företag. Alltså vi kan skapa fotoböcker enkelt via en app.
Eller på deras webbsida har de nu lanserat en tjänst som man kan göra det via datorn också. Men annars är det så enkelt att göra det via appen. Jag har ju självklart en rabattkod till er. Mimmi25 ger er 25% på alla fotoböcker i 2 veckors tid. Så passa på att skapa, kanske som jag har skapat en sommaren 2022-bok. Eller som förut har jag skapat en dunderkåken-bok. Alltså alla våra typer av renoveringar. Och sen har vi även gjort året 2021. Sen vill jag också tipsa er. Är ni liksom som oss, matlagningsintresserad och så. Så skapa er egna matbok. Eller receptbok. Alltså hur trevligt skulle det vara. Det måste jag ta och göra härnäst, en sån bok. Jag ska använda min rabattkod också. Jag ska nu visa er hur enkelt det är att skapa en fotobok tillsammans med Once Upon i deras app. Det som jag tycker är så himla härligt är att man kan liksom börja skapa en bok, men du kan ju göra klart den på en gång om du skulle vilja, men du kan även pausa så ligger dina liksom utkast kvar i appen, så det är bara enkelt att gå in och fylla på din bok vart eftersom. Som ni ser här har jag gjort sommaren 2022 redan. Det är den vi har här. Och som ni ser så kan man fylla på med text på ena sidan och bilder på ena sidan. Eller om man bara, som jag har valt, jag har gjort en beskrivning av boken. Och sen har jag valt att bara fylla på med minnen utifrån månaderna från hur sommaren har varit. Liksom att vi började i Spanien, vi var i Furuvik, vi har haft fantastiska dagar på båten. Så det är väldigt, väldigt enkelt. Och jag ska visa er hur enkelt det är. Vi börjar här med att skapa en bok. Boktitel. Vi säger då att jag ska skapa en liten egen mat. Eller vad heter det? Receptbok. Jag kan skriva så här. Recept. Favoritrecept. Och när man valt en boktitel så är det bara att välja ett bokomslag. Och som ni ser här är alla bilder skapade efter alla månader. Så då är det väldigt enkelt att lokalisera sig i appen vilka bilder du vill välja till din bok. Så nu väljer jag här att den här fantastiska cheesecaken ska vara på första bilden, liksom omslagsbilden. Och sen är det bara att spara omslaget och börja skapa din bok. Once Upon kommer med 3 olika typer av böcker och som ni ser så har jag valt en med hårt omslag. För jag tycker det är väldigt fint att låta den ligga liksom i hyllorna och samlas. För jag vill ha en och samma bok, mina böcker, så att de ser fina ut i bokhyllan. Och som ni ser här har jag skrivit lite att vi har haft en magisk sommar och det första sommaren på riktigt i Norrland. Och kvaliteten, ni ser ju. Jag har ju tagit de här direkt från min mobil och jag har ju tagit alla bilder med mobilkameran också. Men kvaliteten blir väldigt, väldigt härlig. Och som ni ser här var när vi var i Spanien. Åh, det var så mysigt. Kolla. Fantastiska minnen för oss att ha kvar. Till exempel att Lara var galen på planet. Och det här är ju minst lika roligt för oss att bläddra i så som det är för barnen att bläddra i. Eller som mormor och morfar var förbi här en sväng. Morfar greppade tag i den här på en gång. Bara, jag måste kolla. Och han älskar kolla i de här böckerna som jag har gjort. Och det är också faktiskt ett jättebra tips att göra det här som en present till någon som ni tycker om. Antingen liksom fylla med bilder liksom tillsammans med era minnen. Eller kanske liksom till mor och farföräldrar med massa bilder på era barn, deras barnbarn. Alltså, väldigt fin present att ge bort. Och här ser ni, från när Lara fyllde 2 år. Alltså det är fantastiskt fint att ha det här liggandes liksom i bokhyllan, lättillgängligt att bara plocka fram. Fina, fina minnen från i sommar. Och hörni, 25% som sagt med koden MIMMI25. Så gå ner i min beskrivning, klicka in er på länken, då kommer ni direkt till Once Upons app som ni skapar med Google Play eller App Store. Som jag sa tidigare, det är väldigt enkelt att skapa de här fina, fina fotoböckerna. Allt är ju klart nu. Eller allt är inte klart. Men hela den här raddan där vi började idag är klar. Så skönt, kolla, man börjar se ett slutresultat.
rispett med zucchini, rödlök, tomat, champinjoner. Och sen ska vi självklart ha en turkisk yoghurt. Nej, vi ska ha en tzatziki till det. Och därför har jag köpt grekisk yoghurt. Så vi tar och river en gurka. Jag känner mig helt slut. Jag pratade med Kristin Freks mamma om det. Om att när man gör sånt här som idag, när vi var på företagsfrukosten och när jag är så här nominerad och ja, men, på storbildsskärm ska mitt namn visas och jag vet. Alltså, jag vet inte. Jag vill bara säga det att alltså, sådana här typ event eller grejer jag ska göra, alltså jag blir så extremt nervös inför sånt. Och det gör så att det tar extremt mycket energi från mig. Så att jag känner nu att jag är helt slut. Det kan ju vara också mycket efter den här veckan. Alltså när vi har byggt ut det. Alltså det är helt slut i kroppen. Men jag är mentalt trött. Och det är mycket när jag ska göra såna grejer som ja, men typ i morse på den här företagsgrejen. Så att jag vill bara säga det att jag blir väldigt, väldigt, väldigt nervös. Fast det syns tydligen inte. Det är ingen som märker det. Så det är bra. Men ja, fysiskt och psykiskt dränerad känner jag mig. Då är det gött med helg och mat. Jag tänkte att vi ska testa göra en efterrätt ikväll som jag aldrig någonsin har gjort förut. Och det är en typ retake på McDonalds egna, de här äppelpajerna ni vet, som är goda friterade. Häng med så får ni se. När jag gör såna. Som vanligt har jag fram en airfryer när det vankas grill. Och vi har ju en, det är många som frågar. Vi har en Philips XXL. Denna. Väldigt stor. Och väldigt, väldigt bra. Vi använder den extremt mycket. Jag fick ju den i, kan det vara, morsdagspresent av Fredrik. Eller, det kan vara inte. Och för er alla som funderar på att köpa en airfryer, gör det. För att alltså, som sagt, vi använder den jätte mycket. Och idag var väldigt stora potatisar jag hade köpt. Annars brukar jag slänga i, köper man så här delikatesspotatis så är det väldigt gott att slänga i dem bara hela. Men de här behöver vi nog göra potatisklyftor. Lite. Som ni såg ett glimt av förut så gjorde jag den här när vi stod och gjorde maten. Och det här är ju, alltså jag har bara kört på känn. Det är ju hackade äpplen, smör, kanel, socker, farinsocker, lite sirap som har fått koka ihop. Och sen har jag köpt en sån här smördeg, sänkt pris. Vi ska ändå äta den idag. Nu ska vi testa pajer. Jag såg ju lite inspiration till det här var från Alexandra Bring på hennes Instagram. Jag har inte följt något recept, alltså jag har ju bara köpt och känner med den här äppelkompotten. Vi får se. Jag fortsätter faktiskt bakandet här nu på morgonkvisten. Jag har hittat massor med recept som jag verkligen har velat så här testa. Så jag har fått så här ett bakskob här hemma.
Dels är det typ kladdkakegömmor med saltkola. Och sen har jag gjort en bulldeg. Där. För jag ska göra typ så här äppelbullar med smulpajstäcke typ. Ja, så att jag står och bakar i min ensamhet. För hör ni tyst där. För barnen, Fredrik och farbor är ute och röjer på gården. Och grejar och myser. Så då fick jag lite egen tid att stå och baka. Vilket lyx. Så nu håller jag på att smälta lite choklad och smör. Och de här kladdkakegrottorna, det är Camilla Hamids recept. Jag länkar det ner i beskrivningen. Det andra bullreceptet är från Lisa Abefelts Instagram. Så att det kan jag också kan se om jag kan länka det ner i beskrivningen. Annars så tagga hennes Instagram bara så kan ni gå in och kolla där. Bullarna blev extremt, extremt goda. Nu är även första plåten av de här kladdkakemuffins med den här kolagömman klar. De där är kvar och så är det en plåt i ugnen. Och Fredrik, grabbarna och farmor har åkt till affären för att köpa lite grejer vi behöver till middagen. Och sen även lite lördagsgodis och Lara ligger och sover. Så jag håller bara på att göra klart de här muffinsarna och sen... Ska vi sätta oss i soffan med en film när grabbarna kommer hem. Det är riktigt så här lördagstradition vi har. Speciellt när Lara sover fortfarande. Liksom, då brukar vi slå på en film och käka lördagsgodis tillsammans med dem. Och ikväll kommer Maria och Pat på middag också med barnen. Så det blir supertrevligt. Det blir burgare. Vad annars? Jag känner bara att jag infamnar hösten. Och så här höstmys. Baka, fixa lite på gården på helgen och äppelbullar liksom. Och kan bli mer höstigt än det. Vi fick faktiskt lov att avboka våra middagsplaner med Maria och Patrik för att Leo är lite hängig och liksom lite febrig. Okay. Ja, nej, så tyvärr så blir det inget sånt idag. Det kom så jäkla plötsligt också, så vi har varit lite så orolig att det var någon geting. För det var jättemycket getingar nu när de var ute och lekte. Och vi har märkt att Leo är jättekänslig mot getingstick. Så vi har medicin här hemma. Ja, liksom. Getingstick för mig. Jag får feber. Det vet jag nu. Ja, du brukar ha fått det. Ja. Men jag har ju kollat runt överallt på din kropp och du har inte fått någon geting. Men här. På ryggen? Ja. Tror du det? Jag har inte sett något. Nej, så att jag trodde verkligen att det var det först. För att här blir det som ingen snor eller någonting. Utan lite så tjock i halsen och lite varm liksom. Ja, hur som helst. Vi har klarat oss 6 veckor utan vab. Vilket är helt galet alltså. Det var dags att det skulle komma någonting, helt enkelt.
Fredrik, ska vi en gång för alla bara berätta hur vi gör de här hjortronburgarna som alla frågar om? Hur gör det? Ska man ha en trollkarl avslöjar aldrig sina trollerier. Men sluta. Vi i alla fall, vad heter det här? Vi har malt entrecote idag som Fredrik har hängmörat i kylen ett dygn. Vilket betyder att han liksom stoppar pinnar i köttet. Ta ur förpackningen från köttet, torka av den med hushållspapper. Stoppa in pinnar i köttet, hänger den på en burk, eller den på gallret, i en hink, så att den liksom får lufta under, salta jättemycket in i kylen, helst 2-3 dagar. Alltså, helst en vecka. Okej, helst en vecka i bästa fall, men nu vart det en dag. Sen, nu som idag då, så maler man köttet och gör puckar, alltså runda bollar. Som är ungefär runt 80-85 gram. Och det är ju upp till vad man vill ha för alltså storlek på sina burgare. Men jag tycker om, när man kör dubbel hamburgare, då gillar jag att det ska vara runt 80. Jag tycker det blir för mycket med 290s. Så runt 80. Sen, det här är ju våran kombinerade hamburgare, alltså hjortronburgare. Vi ska äta hamburgare idag. Vi ska äta hamburgare idag. Om vi gjort en burgare som vi gillar. Säg det till din kompis. Jag säger det till min kamera, vi ska göra hamburgare idag. Fantastiskt. Bra. Gjort en tryffelmajo. Och det här är bara majonnäs, salt, peppar, tryffelolja. Kör den här. Från Nicolas Valle. Och lite vitlök. Och det är bara för att jag kollade på, vad heter det? McDonalds tryffeldipp. För jag tycker den är så sjukt god. Och då såg jag inne tidigare att det stod vitlök. Och då kände jag att då måste vi ha lite vitlök i den också. Sen håller vi på att karamellisera lök. Och det här är typ 3 stora gullökar som vi nu steker långsamt på medelvärme. Och när den här liksom börjar bli lite småklar, då slänger vi i hjortronsylt. Så får den liksom karamellisera tillsammans med hjortronsylten. Och sen ska jag visa er vad vi har på liksom efter det. Barnens hamburgare bara ketchup på sig. Våran har ju majonnäsen i botten. Sen krispsallad. Sen den här hjortronköttning. Och sen vanlig silverlök för att få lite crunch och lite mer liksom styrka till burgaren. Det har vi inte brukat haft förut, men jag tror på det. Det är ett vinnande koncept, tror jag. Sådär. Jag råkade bränna brödet lite. Det får jag på. God morgon. Det är riktigt slappar dag här idag. Leo är fortfarande hängig, så det blir liksom en hemmadag. Inga aktiviteter som vi har bokat att vi ska göra. Jag satt igång i tvättmaskinerna. Dammsuga kör här i bakgrunden. Jag tänker att jag ska baka lite mer idag faktiskt. Jag hittar annat recept på Camilla Hamins Instagram. Det är typ kakor fast med blåbärssylt, för att min mormor har gjort jättegod blåbärssylt som jag hade frysen, så vi tänkte såhär, ja men då kan vi göra sådana kakor. Och sen så, ja men jag glömde säga det, med de här kladdkakegrottorna med de här saltkaramellgrejen som jag gjorde igår var jätte goda. Jag googlade öppettiderna på Jysk, för jag var faktiskt in där nu i veckan för att kolla om de hade ett partytält, och då såg jag bara, alltså mitt öga bara vilade lite snabbt in i butiken och jag såg att det fanns så mycket fina nyheter. Så jag vill ta en trip dit idag för att kolla om jag hittar någonting fint. Och jag är även i ett litet liksom, lite kreativt mode idag. För ni vet ju mitt fina träd som jag gjort där.
Vi älskar ju det. Och det står ju jättefint där. Men nu, när vi eldar mycket, alltså när elpriserna går upp och vi sänker husvärmen och vi eldar istället, så funkar det inte att ha det stående här, för det är ju plast, som ni vet. Jag har ju gjort det här med... Alltså, om ni vill veta hur jag har gjort det här, så kan ni gå in på min Instagram och på min Reel. Så får ni se hur jag har gjort det här och sånt. Så att det här behövs flyttas på. Vet inte vart. Ja? Ah? Då måste vi försöka hitta en kula. Ja. Ja. Ska försöka hitta det. Oj, oj. Här kommer Lulu. Här kommer Lulu. Mamma, ja? Visa kameran min kulbana. Ska jag göra det? Ja. Mm. Prata mer om trädet. Vill du kolla? Jag måste kolla på min kulbana. Oj, oj, oj. Har ni gjort den här? Nej, det är faktiskt klivriga låren som har byggt den själv. Men Lorenz, bara letar efter bitar. Ja, men Lorenz, du är som ingenjör. För kluriga saker. Ja, du är jätteduktig på kluriga saker. Ja, jag återgår till trädet. Det måste flyttas på. Jag vill fylla upp veden, alltså så högt som möjligt här. Skulle jag också vilja göra. Ja. Men det här måste flyttas på. Nu var det inte för stor. Det är så skönt att ha Fredriks mamma här. För hon har hjälpt mig nu. Rensat i garderoben. Vi har massa kvar här. Men ni som såg förra videon såg att det var kaos här. Eller förra videon tror jag det var. Men det börjar nu ordna upp sig. Så himla skönt. Och jag vill bara säga det. Jag slänger ingenting. Jag säljer ingenting. Utan jag ger bort till vänner och familj. Det jag skulle baka. Jag har bakat det. Men den ligger fortfarande, alltså degen ligger fortfarande i kylen. För man behövde ha den i kyl innan man ska baka ut den. Så jag tänkte jag ska visa er sen vad jag ska göra för någonting. Det heter vinerstänger. Jag tycker det blir så himla fint när vi lägger veden så där. Tjusigt. Leo sitter och myser. Kolla Pokémon. Och trädet är bra där. Ganska bra i alla fall. Tills jag hittar något nytt ställe att sätta den på. Nu ska vi se. Det här är degen som jag har preppat. Det är såna här. Jag håller på med. Och som sagt, det här är mormors blåbärssylt. Och det är två batcher jag har gjort. Camillas recept. Så nu ska vi göra det här då. Du. Tjup. Titta, vad fina de blev. Och faktiskt väldigt, väldigt goda också. Så de här håller bara på att svalna nu innan jag skär dem. Men jag råkar ju lägga för mycket sylt som ni ser, då har ju runnit ut. Det ska vi egentligen inte göra. Men huvudsaken att det smakar gott. Jag har precis varit och lämnat lite kassa med kläder till Maria. Får se om hon tyckte någonting var fint att ha. Annars sa jag att hon lämnar det till någon annan kompis. Det som hon inte vill ha. Jag ska ju, som jag sa förut, åka upp till Jysk. En sväng. För att vi var in där i veckan och jag såg en superfin vas. Och sen skulle jag vilja hitta någon pall. Om de har någon pall. Jag vet inte. Vi åker och kollar en sväng. Jag kände att jag behövde komma ut och få lite luft. Och hoppa lite. Det är de här jag hittade. Som är så sjukt fina. Och bra pris. För en sån här stor vas. Supertjusig. Alltså hur mycket ser de här sandalen ut som typ jeans i tofflor? What the... Jag måste nästan köpa ett par. 125 spänn. Hemma.
Jag tänkte, jag köpte lite grejer som jag ska fixa lite här. De här. Jag tycker de är så himla fina. Jag tänkte att jag skulle försöka mig på. För att det här stället blir alltid sånt ställe man bara lägger saker på. Så det tänkte jag. Att kanske, för de här kan man liksom stapla på varandra. Vi ska se. Om det blir bra. Och ni ser ju den här vasen, det är min favoritvas. Och hur lik är inte den här vasen? Bara en liksom lite miniatyr och väldigt mycket billigare. För den här. Den är dyr, men den är extremt vacker. Okej, okay. Så nu köpte jag den här också. Ni vet ju min förkärlek till såna här. Jag vet inte vart jag ska den, men jag tycker den var väldigt tjusig. För just nu har vi den här, det var allt liksom junk i. Och då tänkte jag att då kan man ha de här istället. Så kan man liksom stapla efter det man har. Alltså organisera lite helt enkelt. Nycklar. Plånböcker. Solbriller. Längst upp. Så, nu är det lite mer struktur. Fortfarande lådor, men var sak har sin plats. Vilket känns jätteskönt. Vad fint. Tänk lite högt, lite runt. Lite högt där också. Lite ovalt. Tjusigt. Hörrni, vi ska ta och avsluta vloggen. Jag hoppas att ni tyckte att det var härligt att hänga med som vanligt. Men glöm nu inte min rabattkod hos Once Upon, Mimmi25. Och som sagt, perfekt present att ge bort. Eller till sig själv och samla som vi har gjort. Det är ju som att man har typ så här coffee table books hemma bara med massa fina minnen. Fantastiskt. Länken finns nere i beskrivningen. Ta hand om er så ses vi igen nästa gång jag uppdaterar.